ju. Ja, men ser du det där strecket som går i luften? Jag tror de följer det. Mm, det gör de. Och så börjar de från den här blåa där det lyser från marken typ. Mm. Ja, men då är vi på rätt ställe. Men då... Så där, ja. Nu kan jag inte jag göra mer för att nu är jag punkis. Men då slänger jag upp lite grejer här då. Kolla här! Nej, fjärta. Awesome. Hur mycket pengar har man då? Där nere står det på sidan. 800 har jag kvar. Jag tycker Geros kan man lita. This'll be fun. Så, nu har jag vapen framme. Nu kör vi. Det här kan gå hur fan som helst. Jag ska också trycka G kanske. Kom nu, kom nu! Nu är den står bakom träffen. Ja, det är sånt där så att man får en energy av att döda också. Killstreak, nu får inte ställa mig streak här. Det är också killstreak. Oj, vi kan inte ställa oss bakom och skjuta varandra. Fan, man kunde kötta grejer i början med bara vapnet. Kolla med blunderbassen, man bara... Det är det man gör mest skala med, typ. Kanske bland annat när det blir bossen här. Hörru, låter han komma till dina grejer då? Vill du bara se hur det ser ut, eller? Ja. Tar vi friendly fire av den här? Ja. Men mina grejer, de slowar ju bara. Men jag har ju också något... Nej, jag har också Arrowwall. Varför köpte jag den? Jag sätter en där då. Jag har råd med en till. Jag kan slänga upp såna här istället. En sån här. Ska jag sätta en Arrowwall? Det gick inte här. Släng upp en sån här vanlig på marken här bara annars då. Men den slowar ju bara. Vill vi ha det här? Släng typ sådär då. Kör vi då. G! Let's go! Mm. Jag sa att du valde olika vapen i alla fall. Ja. Vi försöker koordinera de andra grejerna lite bättre kanske. Jaha, man kan frysa dem också. Hur då? På andra knappen, nu knappen. Kolla. Ja, men det är inte jag. Kostar det vad jag skjuter? Ja, fast det kostar energy. Kolla, jag kan inte skjuta någon bomb. Ja, och det är därför typ hela gängen dog. Kolla här. Kolla in det här. Poof! Ja, nice. Fan, om jag fryser om du bara spränger i helvete, då blir det knasigt. Oj! Dog du? Nej, slängde de ut dig? Nej, jag backar över kanten. Lol, jag slängde dem över kanten. Kolla det här. Ut på energy. Vad är den här röda för någonting? Det här är absolut ett spel man kan sätta sig och mysa med. Ska vi bara slänga upp mer grejer på marken eller? Ja, fast frågan är om vi ska ha mer såna här... Vet du om du går och byter sina inventory-grejer, Micke? B. Det kanske man bara kan. Det står ju 3 av 4 just nu. Ja, man får nog kanske bara välja det i början då. Men hörru, vi sätter upp lite här, för det blir kanske svårare sen då. Men det går att slänga upp. Ska jag slänga upp lite slows här då, eller? Ja, gör det. Vi provar, får vi se. Jag kör där. Okay. Kul att vi valde samma saker ändå. Jag är liksom ingen energy eller något. Jag kan bara stå spännande här mycket här. Ja, jag ser inte att du står och skjuter. Gör du inte? Nej. Jag står och skjuter som jävla vanligt. Jag ser ingenting. Du bara springer ut och står still för mig. Nu. Oj, vad det börjar bli svårare redan nu.
Ja, så är det. Hur många waves ska man klara då? Jag tror att jag får fylla hela det här rummet med slows framför oss. Det tror jag skulle vara ganska vettigt faktiskt. Ja, jag tror också det. Det verkar vara en våg till efter den här. Men ska vi lägga en remsa i mitten bara, typ här? Ja, kan vi bara lägga. Och sen så satsar vi mer. Hur fan lagde du den där då? Jag tänkte lägga en linje med så att vi har nytta av väggen när den slår. Det är bara att du gjorde ett space här. Ja, men det var med flit. Så jag tänkte... Jag har 1 av 5 kvar. Jaha. Vad fan... Ja, jag har 1 av 2. Jag gör lite så här. Är så. Det värt det? Rätt och fan. Eller är det bättre att... Det går ju att sälja det man har lagt ut också. Ja. Du verkar få tillbaka allt för också. Lol. Hur säljer du det? Du tar upp ditt vapen och så bara. Jaha. Så kan vi strukturera om det lite. Just det, nu gör jag pannkakan, men ja. Så gör jag så här istället och så gör jag. Men frågan är, ja jo tjej, vi skjuter ju själva. För jag tänkte slowen vi gör här, den gynnar inte oss. Inte så mycket. Tror du bättre om du, ska vi flytta in dem hit då eller? Ja, så den där. Gör tjej bara, jag stackar upp det så här istället. Ja men precis, då har vi ändå. Ett system. Jag lägger alla mina här. Så. G. Så de är jätteslowade och så... Jag hoppas att det inte är som i vanliga Tower Defense, du vet. Så att det blir känns som att det kommer någon som tål pilar, typ. Det kommer säkert komma någon som så här, är immun till slows och sånt också. Så jag ställde besviken om det inte var så. Det måste vara någon utmaning. Ser du med de här knockbacksen eller? Ja, det är helt ont när man ser bara att den rör sig i högen. Den torktumlar. Åh oh, gud. Don't die, Micke. Jag håller på att döda Isaac upp på en 5-droiden. Jävla krånglig. Oj. Du pausade, hörru. Så, back. Jag var tvungen att sänka volymen så jag hör vad Micke säger. Vad gör den här röda? Det är nog hopp låg, eller? Nej, du är inte låg. Det var bara det att jag hade så jävla högt ljud. Yeah! Jaha, vi klarar den här nivån. Ja, det var ju inte jättesvårt. Då tar jag continue nu då. Ja.